Hej, jag heter Isabella Andersson och jag kommer från Malingsfors och jag går skog på EUC. Hej, jag heter Isak Svanbom och jag kommer från Hedemora och jag går andra året i skog. Det är bra att den här linjen finns bara för att man ska få en utbildning hur dagligt skogsbruk fungerar och att man inte kör sönder i skogen. Ja, lärarna är toppen på den här skolan. De är alltid glada och jag verkar gilla oss och då gillar vi tillbaka till dem. Då. Hej, jag heter Anna-Karin Almhjort, jobbar som biträdande rektor på Äldrens utbildningscentrum. Jag ansvarar för vårt skogliga program. Äldrens utbildningscentrum jobbar för att hålla en hög kvalitet på vår utbildning och det innebär att vi satsar på våra resurser. Vi försöker jobba med att förnya maskinparken. Vi jobbar och utvecklar vårt simulatorcentrum hela tiden för att ligga i framkant. Det bedrivs forskningsarbeten i samarbete med skolan just för att utveckla vår simulatormiljö. Älvdalens utbildningscentrum har väldigt bra förutsättningar för vi samarbetar med branschen och skogsbruket så att våra elever är ute och kör i skogen tillsammans med vårt avverkningslag så att de får köra på riktigt. Hej, jag heter Rasmus Karlsson och jag är i skogen och gallrar. Jag valde att gå på EUC för att jag tycker om stora maskiner och jag ville testa på något nytt och det verkar kul. Jag bor på internat med min klass. Vi kollar på TV och vi sitter på varandras rum och pratar och kollar på YouTube och bara hänger. Det roligaste med utbildningen är att man får vara lite för sig själv och i sin egen värld även fast man har andra runt om sig och att man får köra något så stort och ta ner så stora träd är rätt främt av bara några spakar och knappar. Man behöver inte vara rädd, man kan vara nervös men det går alltid att fråga om hjälp och det är bra hjälp man får. Jag heter Roger, jag är lärare på skogslinjen i Älvdalen. Idag ska ettorna börja köra maskin på planen. Och tvåorna de är ute och kör i avverkningslaget. Treorna de är på APL, 6 veckor. De här håller på att byta en slang och justera in en slang som låg lite dåligt i vinkel. Det här är väl absolut en vanlig sak de kommer att få göra. Och det här är ingenting man ringer en reparatör för, utan det här ska de kunna med ögonbindel. Jag heter Robert Nilsson och är lärare på det skogliga programmet. Och jag kommer här från Älvdalen. Det bästa med mitt jobb är att jag får förmedla mina kunskaper och lära mig även andras kunskaper. Och sen se ungdomar komma ut i yrkeslivet, väl förberedda.
Hej, jag heter Henrik Lenning och jag leder Storhansa Skogs avverkningsorganisation. Jag har alltid gillat att vistas ute i skog och mark och därför så valde jag att utbilda mig till jägmästare. Och min favoritsysselsättning det är att bäckmeta och smyga runt ut med en skogsbäck och känna lugnet och harmonin i skogen. Det finns ett stort behov av att rekrytera duktiga människor, både som ska jobba inomhus och utomhus inom skogsbranschen. Inte bara på Storhansa Skog utan även hos andra företag. Och tittar vi hur vi har rekryterat de senaste åren så har vi valt elever från Eldrans utbildningscentrum som idag jobbar hos oss som maskinförare till exempel. Efter utbildningen är ju att först och främst skogsmaskinsförare och därefter kan det även bli virkesköpare, du kan läsa vidare till skogstekniker, jägmästare. När man går här så kan man välja till att grundläggande högskoleförberedande. De speciella förkunskaperna som krävs för att gå här är att man har ett intresse av skog och natur och vilja utmana sig kanske. Skogen är verkligen en framtidsbransch. Och vi måste hitta hållbara lösningar för framtida generationer. Jag är övertygad om att skogen är en del av lösningen. Det spelar ingen roll om du är tjej eller kille. Du kan utföra jobbet utan problem om du har intresset och viljan för det. Mitt drömjobb är väl att starta upp ett eget skogsföretag där alla är välkomna.